formen klara målchanserna mot Kanada. Nej, inte mycket som de fått i spel där. Finland och Bammer med pucken in. Det är spel 5 mot 5 igen. Och Bam. Tallinen som inte har några nerver. Dribblar lite där återigen framför målvakten. Och Bam. Där är Pickenhagen. Serdachny. Aubin. Pickenhagen. Det är styrning som kommer där. Pickering. Oj, oj. Ja, det blir inga utvisningar här nu. Ja, tänker jag. Helt spontant. Vanhanen. Blockeras inte pucken där. Vanhanen med ett hårt jobb igen. Varjonen. Sahlin som fortsätter att bryta in på det där sättet. Ja, det är ett. Det är kvitterat. Det här är en mycket överraskande utveckling på denna match. I semifinalen kommer Finland tillbaka. Vanhanen 1-1 har ni sett. Otroligt. Ja, det här kunde vi ju inte se framför oss. Vilken scenförändring för det här finländska laget som någonstans tydligen har så mycket mer i sig. Gå framför mål naturligtvis och skapa i det läget. Men det har de ju inte gjort innan. Det har de börjat göra i semifinalen mot värsta tänkbar motstånd Kanada. Kanske känner de att axlarna kan gå ner. Vi ska inte vinna den här matchen helt enkelt. Du kan bara slappna av och spela ut. Och det har de verkligen gjort hittills. Alltså det där är en personlig favorit hos Sahlin. Hon tar vägen och får klubb. Och så skapar hon en målchans på returen då vann han en 1-1 där i minut. Då är det underbar 22an Sahlin. Ja verkligen. På förhand så var ju en av de där topp 3-4 spelarna som jag ville titta på. Hon har inte synt så mycket i allhetens namn tidigare. Från just den här matchen nu när jag tycker att Finland gör sin absolut bästa match. Ja, hon klev fram precis som några andra i slutskedet då i kvartsfinalen som du var inne på tidigare. Och det här är ju naturligtvis ett mål som ger Finland massor av energi. Och det här är ett läge där Kanada naturligtvis ju längre resultatet står och närmare slutsignalen vi kommer känner press. Ja, det här är ett jobbigt läge precis som det var för USA att möta ett lag som tävlar. Här är för Kanada klubbar emellan där också. Detta är från Krok. Bam. Alexander. Gerenen. Kramer. Vanhanen. Hon åker snabbare, ser bekvämare ut. Hon har fått självförtroende. Som alltså har varit skadad inför den här turneringen och vi har pratat lite om hennes status hur frisk är hon egentligen. Men vi först på den här pucken och det är finländskan. Ja, jag bara säger det. Vi har långt dit men för att sätta lite perspektiv. Tänk om det skulle bli en final mellan Finland och Sverige och en bronsmatch mellan Kanada och USA. Det är ju tidernas mest sensationella resultat. Absolut, utan tvekan. Det här skulle jag skulle aldrig om du hade frågat mig i den här turneringen. Kommer Finland spela final? Kommer Kanada spela brons? Nej, det finns inte på kartan helt enkelt. Så det hade varit en enorm sensation faktiskt. Bara för att sätta lite perspektiv vilken match vi har här. Verkligen. Nu kan det bli fritt läge då för Alexander här ute på högerkanten. Hon är snabb också i sin skridskåpning. Hon spelar på hucken och så räddar Kuja Alkola. Och räddar den när det är ett mål för Kanada.
Ja, du kan ju lita på att den svenska lagledningen och de svenska